vi från studentkåren hälsa varmt välkomna till Forum då. Detta är det första av tre stycken forum som vi ska hålla i som handlar om tro och politik, ideologi och teologi. Den 8 maj kommer Mats Selander från Kristna Värdepartiet. 22 maj kommer Roland Utbult, tidigare folkpartist, nu med kristdemokrat. Och ska prata med oss om hur man som kristen kan ta med sig sin tro till valurnan på olika sätt. Och idag så ska vi prata med en herre från vänsterkanten, Per-Olof. Det var ju några av vi hörde innan att vi hade tänkt ta hit vår vän Lars Stjernkvist, som är för detta mångårig partisekreterare i Socialdemokraterna och nu med kommunalråd i Norrköping, men han har fått förhinder. Men vi behöver inte gå över ån efter vatten, för vi har PO här. Ja, vi kör väl igång. Ja. Du har ju varit i Pingströrelse, Svenska kyrkan, AFA, Vänsterpartiet. Du har suttit och styrt i kommuner. Du har suttit och styrt Svenska kyrkan. Hur hamnade du i politiken? Jag kan inte hålla mig för skratt när jag ser Lasse Johansson glida in här. Nej. Okay. Jag kände bara hur sällsamt allting blev. Jag måste landa i det. Men all rätt. Ja, nu berätta. Hur hamnade du i politiken? Det började egentligen, inte i dagis kanske, men i lågstadiet nästan. Min morfar har alltid, eller var alltid aktiv i både Socialdemokraterna och i Svenska Missionsförbundet. Och jag kommer ihåg att han sa att i 10-årspresent så ska du få en årsprenumeration på Broderskap. Nej. Nej, jag vill ha en traktor. Men ja, så där började vi någonstans. Och sen, han var bara så här ytterst försiktigt intresserad av idrott. Men däremot så var han intresserad av att följa riksdagsdebatterna på TV. Så istället för att sitta i knät och kolla på fotboll så satt jag i knät och kollade på riksdagsdebatten. Och sen så kommenterade han och förklarade lite. Och allt gick ut på mer eller mindre att Carl Bildt sa att det skulle bli mer orättvist och mer orättfärdigt i världen. Och Ingvar Carlsson sa att det skulle bli mer rättvist och mer rättfärdigt i världen. Så att genom den, ska man säga, den färgningen kom jag väl in i liksom det här broderskapstänket. Där Missionsförbundets teologi och den socialdemokratiska ideologin liksom bands samman genom morfars politiska kommentators verksamhet. Hur kom det sig att du började organisera dig sen då? Det var i högstadiet. Jag hade börjat närma mig SSU och funderade till och med på att gå med där. Jag tror att jag till och med var medlem ett tag. Men när nuvarande, de som heter Svenskarnas parti nu, har en föregångare som heter Nationalsocialistisk front. Och de hade en väldigt stark lokalavdelning just i Fagersta, där jag uppväxt. Och när nazisterna utövade det jag skulle vilja kalla för organiserad terror mot alla andra ungdomar i stan, så var SSUs lösning att anordna diskon mot rasism. Vilket slutade med att dels alla vågade inte gå dit, för att de visste att går man på ett disco mot rasism så kommer nazisterna att röra sig runt där och spöa folk. Och sen var det ju snarare kanske en maktdemonstration för nazisterna än för antirasisterna. Även ifall det, alltså, vad jag minns så var det väl kanske ett 100-150-tal högstadieungdomar som var på disco mot rasism. Men det var ju nazisternas terrorverksamhet som var det bestående minnet av den kvällen. Och då kände jag att SSU var mesiga, helt enkelt. Att det inte svarade upp mot den verklighet som jag såg. Och Vänsterpartiet kände inte jag till då. Alltså det jag visste om kommunister var att de ville att allt skulle vara likadant, och det tyckte jag var tråkigt. Och att de ville ha en stark stat, och att Sovjetunionen hade jag hört om, att det var så här, eller så här, min bild av Sovjetunionen var dels att allting sändes i svartvitt. Liksom, så att jag tyckte det, nej, men det verkar svartvitt och så. Alltså grått, alltså att det saknades färgnyanser, att det var medan anarkismen kändes dels mer som ett, du får komma ihåg att i Fagersta har ju Vänsterpartiet haft en majoritet också nu i ett antal år, så att vara vänsterpartist är inte någon tonårsrevolt, utan det är att liksom bli en del av etablissemanget, och det är ingenting som jag som 14-åring var så speciellt intresserad av. Och sen den faktiska militanta närvaron av nazister i en stad som drogs med ganska mycket
smygrasism, Svensson-rasism. Jag kommer ihåg att så här, hakkors började ritas redan i mellanstadiet av barn liksom, utan att de visste vad det var egentligen, tror jag. Det var bara så här, det fanns nazister i 15-16 års åldern, man tyckte de var coola, de köpte ut sprit, ja men du vet, hela den där. Och då började jag söka lite kontakt. Jag hade hört talas om att det fanns något som hette AFA, antifascistaktion. Och när jag sökte på det, då liksom fick jag upp sidor som handlade om så här motståndsrörelse i Tyskland på 40-talet. Och det var det, fast det är ett helt annat AFA än det som finns i Sverige idag. Men i Tyskland så har de väl hållit en obruten linje. I Sverige, till Sverige kom de 91. Och jag började så här snacka med dem och mejla med dem och så här. Började känna att ja, det här kanske... Ibland kanske man måste sätta hårt mot hårt. Liksom att, vi kan inte låta Nationalsocialistisk front ha den här makten över en hel by. Så att det var så jag hamnade. Men våld som politisk metod, ringde inga varningsklockor med vänd andra kinden till och din frikyrka uppväxt? Var... Nej, alltså... Både och. För att jag... tänkte mig att vända andra kinden till handlar om att ha en tolerant och mjuk inställning mot människor på en interpersonell nivå. Alltså att ifall du träffar en individ som är nazist och att så här, alltid är människor flera chanser och liksom ha en mjuk grundinställning till andra människor. Däremot när det skedde på en sån här, jag vet inte om man ska kalla det för strukturell nivå eller gruppnivå, så upplevde jag att det faktum att den här lilla gruppen på 30 pers kunde utöva sån här makt över en stor grupp på 200-300 personer. Och att även vuxna, alltså så här, lärare och liknande, liksom så här, sådana som Göran Sahlberg, som inte bodde i Fagersta då, men de var liksom skraja för de här ungdomsgängen med rakade brålapor liksom. Men hur kom det sig sen då att du ändå tar steget in och jobbar i kommunfullmäktige och sådana saker? Vad hände? Hur jag varit den autonoma vänstern till småborgerlig parlamentariker. Ja, precis. Ja. Det var Göteborgskravallerna som påbörjade den processen. Okay. För att då upplevde jag att nu är inte den här organisationen reaktiv längre. Nu har den gått från att reagera mot ett förtryck och mot en orättfärdighet till att bli en proaktiv organisation som provocerar fram konflikter och som ägnar sig åt offensivt våld. Min linje under åren i AFA var att vi ägnar oss åt självförsvar. Vi ägnar oss inte åt att gå ut och leta upp nazister för att slå ner dem. Däremot så hade vi strukturer för att om nazisterna dök upp på stan så skulle vi snabbt via olika sms-kedjor kunna mobilisera mycket folk som skulle då kunna agera mot balans till det. Så att nazisterna fick lära sig att de kan inte... Vi är några som kommer att säga nej och säga här går gränsen, kliver ni över den så kommer vi att bemöta er med samma metoder som ni använder mot oss. Och hur pass aktiv har du varit i det konkret? Jag har aldrig behövt liksom varit i slagsmålssituationer på grund av att jag har varit omgivna av kompisar som alltid har liksom agerat skyddsmur. Okay. I sådana situationer. Så att min roll var mest visionär och organisationsbyggande. Däremot, jag har ju varit med på gatan också. Sen framförallt, jag har ju blivit påhoppad av nazister. Men jag har inte liksom lätt ska man säga... Vi använde ju samma språk som Svenska motståndsrörelsen. Mm. Vi pratade ju om att vi hade gatutrupper och celler och spaningsteam som låg och tog kort på nazisternas bilar och tog deras passfoton från polisen och gjorde register med så här, personnummer och var de bodde och vilka de var tillsammans med. Så här, relationerna med nazisterna. Så att det är ju så, det får man ju också komma ihåg att så här, som ung tonåring är det ju kul att leka CIA-agent. Det går inte på mig. Men hur känner du inför dig idag då? Alltså, hur känner jag inför att jag lekte indianer och cowboys i mellanstadiet? Okay. Alltså. Men här var ju ändå verkliga människor som ja, verkligt våld. Ja, visst, absolut. Samtidigt så ser jag att
i den situationen som fanns där och de maktförhållandena som förelåg där, så har jag svårt att se hur vi som fanns där då skulle ha kunnat reagera på något annat sätt. Samtidigt, det som var problemet var ju att våld föder våld. Mm. Så att våldstrappan eskalerade ju bara. Vilket slutade med att majoriteten av alla oss lämnade stan på ett eller annat vis. Jag lämnade på grund av att jag flyttade till Gävle. Andra drog till Örebro på grund av att läget blev för eskalerat. Till slut så bröt sig nazisterna in i lägenheter och våldtog flickvänner till oss som var aktiva med baseballdräm. Liksom. Ja, situationen hade spratt ur. Eller? Och i samma sväng Göteborgskravallerna, där organisationen spårade ur enligt mitt sätt att se det. Att man liksom gick från att vara reaktiv till proaktiv. Men hur ser du på det som händer idag då, när vi har haft under det gångna året nazister som har mobiliserat sig och tagit till våld? Vad säger du till dina vänner inom vänstern? Till 15-åringar säger jag inte så mycket. För att det är lite grann så här, tonåringar måste få vara tonåringar och människor måste få begå sina egna misstag. Däremot har jag ända sedan 20-21 års ålder gått in för en annan linje, alltså en dialoglinje. Mm. Och den började jag med ganska tidigt i Gävle på grund av att jag hade sett vart den här militanta linjen, alltså den, när du har gått in på våldets väg så kommer din vardag och ditt liv fyllas med mer våld, och även de människorna som du utövar våldet mot kommer, alltså, ja, som du sa, våld föder våld. Och då tänkte jag, men nu provar vi något annat, vi provar dialog. Och det gick jättebra, det var, haft varit trivsamma resultat av det. Vi anordnade festivaler och seminarier och umgängeskvällar. Bjöd in ledande nazister aktivt till de här föreläsningarna med äldre judiska människor som hade suttit i lägren och som föreläst om sin tid där. Mm. Gamla nazistledare, Carl Wennerstrand och Johnny Puma Höglin från Eskilstuna och liksom hade en schysst approach nazisterna. Så här, säg en plats, vi skickar dit 2 stycken sekuritetsvakter. De möter er, följer ett evenemanget, sitter med er under hela evenemanget. Vi bjuder på lunch, sen efteråt vakterna följer med er till en plats ni själva väljer. Och liksom har väldigt så här, ja, bjuda till mot nazisterna liksom. Och det, jag känner mig nöjd med resultatet. Många inom den autonoma vänstern är idag betydligt mer kritiska mot mig. Men det är ju en kombination, dels av att jag har gått från att tillhöra det lägret till att bli någonting de föraktar. Alltså såhär, stövelslickare är väl det snällaste de har kallat mig. Men pingströrelse och vänsterrörelse? Ja. Står ganska långt ifrån varandra, min känsla. Ja, visst är det så. När har du upplevt problem? Det har ju gått i vågor. Liksom. Huvudskälet till att jag vid 16-årsåldern lämnade pingst och hamnade i Svenska kyrkan under flera års tid, det var ju att man inom pingst menade att döpta församlingsmedlemmar ska inte ägna sig åt vänsterpolitik. Mm. Utan det är sånt som du måste sluta med. Och då var jag väldigt provocerad. Framförallt det som när jag kom till sen då Svenska kyrkan och träffade präster och övrig personal där, så var ju de med så här: grabbar, vad bra att någon vågar ta ställning och att ni liksom jagar de här jävla idioterna. Jag säger, hade jag varit yngre då hade jag tagit med mig korset och slagit ner dem där. Alltså det var en helt annan attityd, och vi fick ha våra möten i deras ungdomsgårdar och liksom så här, vi fick skicka affischer genom så här Svenska kyrkans system och sånt där mellan oss och så här. Så det var en helt annan, det var en så här uppmuntrande och så här, vad skönt med ungdomar som engagerar sig och tar ställning mot nazisterna liksom. Kan Gud kalla människor in i den sekulära politiken då? Hur menar du med den sekulära politiken? Ja, den politik som, ja, kanske inte kyrkopolitik, men alltså, kan du vara kallad som kommunpolitiker eller att göra Guds verk där, eller? Det tror jag absolut, att människor kan vara kallade till många olika områden i samhället.
Sen problemet som jag kan uppleva inom politiken är ju att den är ganska konfrontativ till sin natur. Det är ju olika samhällsintressen som ska hävda sina olika intressen mot varandra. Mm. Och det som den ena gruppen tjänar på förlorar onekligen den andra gruppen på. Och där tror jag att man kanske måste vara lite vaksam kring dels vilka attityder man själv är med och göder och hur man själv pratar liksom. Jag menar, när jag fylls av en riktigt så här frustration över vad högerpolitik leder till, då ligger det nära till hands att jag ibland liksom så här anammar vokabulären av borgarsvin och högerras liksom. Och där tänker jag att där får man vara lite försiktig så att man inte fylls, alltså så att frustrationen över orättfärdigheten och orättvisorna leder över till ett hat mot bärarna av olika ideologier, utan att man håller isär sak och person lite grann. Öppen mot andra själv är ett gammalt svensk kyrkligt motto som jag försöker applicera i mitt liv på flera olika områden, som jag dessutom gillar. Att jag tror att man kan vara öppen mot andra samtidigt som mot sig själv, så länge man vet vad man gör liksom. Och att man kan hålla isär sina olika roller och kunna skilja mig så också. Vad tror du har präglat dig mest då? Är du mest broder eller mest kamrat? Ja, vad säger du, Macke P? Nej, det är inte uttalat. Jag vet inte, jag har svårt. Jag menar att det ändå blev en splittring där vid 16 års ålder med pingst. Ja, fast jag gick ju tillbaka till pingst när jag var 28. Ja. Och där, det jag gick tillbaka till, det var en pingstförsamling där pastorn själv var liksom gammal kristdemokratisk politiker och inte alls tyckte det var något konstigt med, han tyckte det snarare var en tillgång med ett mångfald i församlingen liksom. Mm. Så jag tror det handlar lite grann om vilken typ av församling där man hamnar i. Till exempel pingstförsamlingen här i Örebro är väldigt kritiska till partipolitiska engagemang. De är till och med kritiska mot kristdemokrater liksom. Eller inte kritiska mot kristdemokrater, men kritiska till att vara engagerade i det kristdemokratiska partiet, framförallt för att ha en ledarroll i den församlingen, på grund av att man anser att den kristna kallelsen är, nu spekulerar jag ju en hel del, men så som jag tolkat dem så ser de att den kristna kallelsen inte primärt är i den sekulära politiken. Men vad tänker du alltså har format dig mest då, som politiker och som människa? Är det värderingar från kyrkan eller värderingar från vänsterrörelsen? Det tycker jag kan vara lite svårt att säga. Alltså, för min del så har ju den kristna värdegrunden alltid varit förgrunden. Men när jag sedan har kollat på världen och fyllts av frustration över orättvisor och sökt verktyg, så har jag sökt verktygen inom arbetarrörelsen. I hur stor utsträckning tycker du att tron och religiösa värderingar får forma den sekulära statens villkor? Då? Där är jag lite försiktig, för att jag tycker att tron, Jesus pratade ju själv om att om hjärtats omskärelse och om vikten av det personliga valet. Och sen som sagt, jag kommer från pingsttradition, så att den fria viljan och det personliga valet har ju varit förgrunden i min teologi. Hade du pratat med en svensk kyrklig vänsterpartist så hade de kanske resonerat annorlunda. Men jag tänker mig att staten måste vi ordna så värdeneutral som möjligt, samtidigt som jag ser det som en allmän kristen kallelse att verka för så hög grad av rättvisa och rättfärdighet som möjligt. Men samtidigt så menar jag att vi inte kan påtvinga sekulära människor eller muslimer eller judar eller tantrasexkvinnor våra religiösa värderingar, utan att vi måste ha ett
ett statssamhälle där alla, alla får plats. Och där det egna valet, är det, eller den egna moralen är det som formar dina livsval. Men sen som sagt, det blir ju, man kan ju kritisera det utifrån att ja, men i så fall skulle vi lika gärna kunna bygga välfärden på samma premisser. Mm. Att de bygger helt på civilsamhället och frivilliga insatser. Och där menar jag att ja, ifall alla skulle vara kristna och kristna på samma sätt som man inom, inom vår miljö är, så skulle nog nyliberalismen kunna fungera. Adam Smith själv pratar om att hans nyliberalism bygger på att alla ska kunna se Gud i ögonen när de möter honom. Och att du ska kunna se Gud och din granne i ögonen. Mm. Och den nyliberalismen tror jag absolut den skulle kunna fungera. Men vi lever inte i en sån värld. Vi lever i en värld där satsa på dig själv, skit i andra. Vi, alltså att vår existens är blott en lyckosam slump. Vi kommer från ingenting och vi är på väg till ingenting. Gör det bästa du kan av tiden du är här. Och det i kombination med nyliberal politik menar jag är det absolut farligaste som finns förutom renodlad fascism. Okej, varför då? På grund av att nyliberalismen bygger på en överbetoning på tävlingsinstinkten. Och tävlingsinstinkten är en egoism. Det är inte något, det är inget lagspel utan det är att du ska lyckas så bra som möjligt. Och kapitalismen i sig är ett typ av hasardspel, ett hela havet stormar, där som bygger på utslagning. Det är så det ackumulerar kapital. Men hur kan du som kristen då, hur kan du låta din tro påverka din politik i ett samhälle, eller ett politiskt system som ska vara strikt sekulärt och fritt från religiösa värderingar? Hur kan det lysa igenom? Du var ändå inne på att man skulle kunna vara kallad av Gud i den sekulära politiken. Hur får man ihop det? Jag tror att det handlar om hur, alltså så här, det jag pratade om tidigare också, att jag tror att den kristna kallelsen är att verka för rättvis och rättfärdighet. Mm. Och jag tror att det kallet, att när vi sitter i ekonomisk, alltså så här, jag vet inte om du har hållit på med kommunpolitik eller så här, vet hur det ser ut. Alltså det är väldigt krassa ekonomiska beslut man ska ta ibland. Där människor får det sämre. Och där tror jag att det kan vara en fördel ifall man har en annan förgrund än den enda vägens politik. Alltså så här, hur vi tänker oss kring ansvarsfullt hanterande av våra gemensamma resurser. Är det att se till att alla människor har det så bra som möjligt? Eller är det att hålla vissa budgetramar enligt vissa spelregler som ekonomer satt upp enligt vissa premisser som jag dessutom inte delar? Mm. Politiker pratar ibland om solidaritet och om rättvisa och sådär, men skillnaden är att Jesus då, han pratar ju om kärlek. Mm. Skulle en politiker kunna prata om kärlek? Ja, alltså det gör man ganska ofta inom, de som är bäst på att prata om kärlek, det är typ SSU-muffung vänster. Alltså deras ungdomsförbund. Men sen är det. Jag tror att kärlek också är interpersonellt. Alltså att det är på individnivå mellan människa till människa. Men att sen, alltså så här, att vi, jag tror att du får en ganska, med åren i alla fall, otäckt politiker ifall den politiken älskar sig själv och sin egen politiska karriär mer än vad den älskar de människor som har valt honom till att skapas så bra förutsättningar som möjligt för dem. Och där tror jag också att den kristna grundvärderingen kan, är en viktig komponent, att det tjänande ledarskapet. Jag tror att ifall fler politiker skulle ha det tjänande ledarskapet med sig i sin politiska, ska man säga, verksamhet, mm, så skulle vi se mindre korruption och vi skulle se mindre mindre, ska man säga, egen, mindre pamp välderi och mindre liksom elitism. Hur skulle man kunna åstadkomma det då? Utan att färga samhället av religiösa värderingar? Att få mer tjänande politiker. Bra fråga.
grejen är att de finns inom alla partier, så har du både tjänande politiker och karriärspolitiker. Min erfarenhet är att det finns fler karriärspolitiker inom framförallt Socialdemokraterna och Moderaterna och färre karriärspolitiker inom de andra partierna. Okej. Okay. Så att... Vad tror du det beror på då? Jag tror att det kan ha att göra med makt. Alltså så all politik kan ha makt såklart. Men att de två partier som ligger närmast makten drar till sig i högre grad maktmänniskor. Men sen som sagt, alltså, jag har träffat på karriärspolitiker även inom Miljöpartiet och Vänsterpartiet och Kristdemokraterna och Folkpartiet. Liksom. Men de är färre där. Och hur man skulle kunna systematisera det, för att liksom, det vet jag inte. Men är det okej för en kristen att gå in i ett sånt system som ändå präglas av de villkoren? Vilka villkor? Om man tänker då att makt korrumperar och att en kristen måste spela efter vissa regler på en hög politisk nivå. Kan man göra det som kristen? Alltså jag har alltid gått emot de där reglerna. Ja. Alltså, på både gott och ont. Det finns ju många vänsterpartister som tycker jag är ohyggligt obehaglig. Eller inte obehaglig, men obekväm liksom. Bland annat på grund av att jag inte anser att vi... finns någon egenvärde att vara otrevlig mot våra borgare, sverigedemokrater eller nazister. Det finns många som blir oerhört provocerade bara av att jag liksom skakar hand och är trevlig mot sverigedemokrater. Liksom. Men till dem har jag alltid sagt att ja, jag har en kristen grundvärdering som bygger på att alla är syndare. Liksom, och att ingen av oss är bättre än någon annan. Vissa respekterar det, trots att även om de inte delar den uppfattningen, och andra blir oerhört provocerade av det. När är det svårast att vara troende i politiken då? Varje gång jag ser Reinfeldt. Nej, men... men jag tänker i den sammanhang, du har rört dig. Jag vet inte hur klimatet ser ut gentemot troende i Vänsterpartiet idag. Jonas Sjöstedt gick ut i Dagen och sa att kristna eller kyrkan är värd all beröm och lov för sitt sociala engagemang till exempel. Skulle du vilja säga att det är en skärmoffensiv som man lägger in inför valen här, eller är det en attityd som finns i Vänsterpartiet? Det är en attityd som finns hos Jonas Sjöstedt. Ja. Och det är en attityd som finns hos en del vänsterpartister. Jag kan tänka mig att andelen som är, eller min bild är att andelen som är så öppet positiva till kyrkan som vår partiledare Jonas Sjöstedt är ungefär lika många som är öppet negativa. Alltså om vi tänker oss att 10% är väldigt positiva, 10% är stalinister liksom. Och väldigt negativa. Nej, men stalinister är ett skällsord, men marxist-leninister. Ja. All right. Jag tänkte vi kunde prata lite om Svenska kyrkan också, för du har ju suttit i kyrkostyrelsen för... Kyrkomötet, förlåt, för VISK, ja. Vänsterpartister i... Ja, Vänstern i Svenska kyrkan. Detta, så. Ja. Mm. Är det rimligt att en kyrka styrs av politiker? Nej, absolut inte. Inte överhuvudtaget. Det är det mest... De gånger jag blivit mest provocerad de senaste åren är nog i kyrkomötet. Okay. På grund av att det sitter sekulära politiker där med väldigt grumliga inställningar. Jag träffar på folk i alla partigrupper förutom Frimodig kyrka och Kristdemokraterna. Mm-hmm. Som har pluralistisk Jesus-syn, universalistisk frälsningssyn. Den har jag lättare att acceptera i och för sig. Alltså, för den är ju fin liksom. Alltså, jag menar, alltså, det är så här kärlek. Även om jag inte tycker att den respekterar det fria valet, men en riktig lutheran tror inte på den fria viljan. Men sådana saker kan ju även finnas bland teologer i en kyrka. Ja, vad är det som gör att politiska systemet? Det jag skulle komma till, men det finns även riktigt rabiata ateister som öppet liksom sitter där med attityden att kristna är korkade, kristna är naiva, kristna kan ingenting, de använder inte sitt sunda förnuft, så att därför måste vi ateister gå in och hjälpa till att ta ansvar. Och jag har träffat på människor som sitter där utifrån premissen att vi måste ta vårt ansvar som partinamnet då, för att inte låta
den eller den gruppen göra kyrkan till sin folkrörelse. Vi har ett ansvar mot vårt parti och det är ett demokratiskt ansvar att gå in här. Liksom. Och jag har även varit med när partiledare som inte är ett, de kan i tidningen bara 3 dagar innan gått ut och öppet sagt att jag tror inte på Gud. Mm. Men de kommer till kyrkomötet och lägger sig i hur deras partigrupp ska rösta i olika frågor. Även liksom organisatoriska frågor. Och sånt kan bli oerhört provocerande. Men vad var det som drev dig in i den världen ändå då? På grund av att självklart jag kandiderade var för att jag hade träffat på kyrkopolitiker som hade ett uttryck för den här åsikten och då vart jag provocerad. Okej, ja. Du representerar ju Vänsterpartiet och är medlem där. Och de vill ju bland annat ta bort skatteavdraget för gåvor. Och tycker att civilsamhället skulle kunna finansieras mer av bidrag till exempel. Mm. Vad tänker du att det ska göra med frikyrkan? Ja, frikyrkan har ju inte haft det där jättestor glädje av det här avdraget. På grund av att det måste vara en väldigt stor organisation. Alltså Svenska kyrkan gjorde en kartläggning av hur man skulle kunna använda den här reformen för att få bättre ekonomi i givandet. Och man kom fram till att så här, nej, det går inte. För det här är inte utformat framförallt för civilsamhällesorganisationers bästa åtanke, utan det är någonting annat som det här är utformat för. Du måste ha en väldigt hög ekonomi för att kunna ha glädje av det här, och du måste ha ett väldigt högt mottagande för att det här ens ska vara någonting du tjänar på. Men om man tänker grundprincipen då, att kyrkan skulle finansieras mer utav statliga pengar, vad ser du för konsekvenser av det? Jag ser inte att det med nödvändighet innebär att kyrkan måste finansieras av statliga pengar, ändå på grund av att gåvogivandet inte blir av. Men med gåvoskatt och sådana här saker då, som det också talas om? Bara... Gåvoskatt? Ja. Alltså att... Du får utveckla. Ja, nej, jag har inte så mycket att utveckla, jag har inte så mycket kött på benen. Ja, okay. Men grundinställningen i alla fall, att det är det jag är ute efter. Att kan vi inte hamna i samma situation i frikyrka som i statskyrka eller forna statskyrka om man tillåter en sån förändring att ske? Fast den här avdragsreformen för gåvor, den är 3 år gammal. Så att... Jo, men alltså grundinställningen att civilsamhälle, alltså att pengarna ska gå genom staten. Fast jag vet inte riktigt om det är det man avser med att dra tillbaka det här avdraget. De här olika skatteavdragen, skälet att man är kritisk mot dem är att de, precis som alla andra skatteavdrag, enbart gynnar de som redan är välbeställda, medan de missgynnar de som inte har lika mycket pengar. Och att vi generellt har inställningen att från var och en efter förmåga till var och en efter behov. Att skatter är till för att skapa ett sammanhållet samhälle där alla människor får samma chanser och samma möjligheter. Och där finns en grundtrygghet som garanteras av det gemensamma i det fall du blir sjuk eller arbetslös eller föds med ett handikapp eller någonting annat händer liksom. Och jag menar, det blir lite grann som när Annie Lööf påstår att hela restaurangbranschen kommer rasa samman ifall vi backar momsavdraget på 6 miljarder är det väl per år, och den här halveringen av arbetsgivaravgiften som också ligger någonstans på 6 miljarder. Man säger att när vi vill dra tillbaka det så är vi fientligt inställda mot att ge ungdomar jobb. Samtidigt så det man missar då är att ifall vi skulle använda de här pengarna till att anställa i offentlig sektor så hade det räckt till 3-4 gånger fler jobb. Så att jag menar att... Du menar alltså att det fanns restauranger i Sverige före 2012? Ja. Är det någon som vill ställa en fråga till Per-Olof? Vår tid håller på att rinna ut, men... Jag tror att det är egentligen riktat till alla som har engagerats politiskt utifrån en kristen motivering. Om man skulle säga som så att... man skulle kunna säga att hela vårt samhälle ytterst sett vilar på någon slags vålds... Alltså, om jag säger så här, väljer att jag vill inte betala skatt. Det som ytterst sett händer är att polisen kommer och kidnappar mig och sen slänger sig in i ett fängelse. Alltså det är någon slags våld. Staten har någon slags våldsmonopol. Och sen skulle man då kunna hävda att Jesus vände sig mot all bruk av våld. Även staten. Och därför kan inte en kristen alls engagera sig i någon form av statlig verksamhet. Det är
inte, uppenbarligen så håller du inte med om den här förståelse av Jesu undervisningar. Men vad skulle du säga till en person som säger så? Jag har ju en svägerska som är kristen anarkist, så att jag har haft en diskussion med henne några gånger. Dels så menar jag att vi är inte Jesus, men vi ska följa Jesus och bli så lika som honom som möjligt. Sen så tror jag inte att det är en självklarhet att anarkismen är ett bra samhällssystem sett från en bibelsk synvinkel. Jag tror, eller min tolkning av Nya Testamentet är att vi ska ha ett samhälle som värnar de svaga och de faderslösa och änkan, och i ett anarkistiskt slash nyliberalistiskt samhälle, för att i grunden är anarkismen och nyliberalismen samma sak, är det de som drabbas hårdast. Det är de som blir utslagna och det är de som kommer att svälta ihjäl. Och som när vi var inne och pratade om Adam Smith och nyliberalismens fader tidigare. Ja, anarkismen och nyliberalismen är jättefina utopier. Men jag ser inte att de fungerar i verkligheten. Och jag tror att i väntan på det som komma skall, så tror jag att vår kallelse är att verka för ett så rättfärdigt och rättvist samhälle som möjligt. Jag vet inte, det känns inte som ett så här jättebra svar på din fråga, känner jag nu när jag ger svaret. Mot politikers svar? Ja, lite grann så kände jag också. Svara på en annan fråga. Ja. Någon som har någon kommentar eller tanke avslutningsvis? Ja. Eller fick man också ställa en fråga? Ja, det går bra. Ja. Du sa något om moral som liksom upp till individen själv. Och jag är lite intresserad av det här. Huruvida politiken kan vara formande för ett samhällsmoral. Och det tror jag kanske att på något sätt så är den ju det ändå. Och det har ju liksom alltid varit politikers uppgift på ett sätt att forma en moral, eftersom att, och det bygger ju på övertygelsen om att den utlevda moralen mellan människor spelar roll för hur väl samhället fungerar. Och då kan C.G. Jem säga på 60-talet, han var ju en frikyrkoprofil, att då säger han typ så här, för det handlar angående sexualdebatten, och så säger folk att nu behöver vi en ny moral där alla får göra som de vill. Och då säger han så här, att alla får göra som de vill, det är larvigt prat i en stor fråga. Hur vill du kommentera eller utveckla det du sa om liksom politikens roll i att forma moralen också då, utifrån en kristen perspektiv? Ja, jag tror jag förstod din fråga. Ja. Jag tänker mig att det hela tiden är en balansgång mellan olika gruppers intressen och mellan olika individers och gruppers integritetsgränser. Till exempel, vi har haft en diskussion på unga vuxna här i Lyckebergskyrkan kring abort för några veckor sedan. Och Mats Elander kommer hit 8 maj, kommer både jag och Simon troligtvis ha en mycket givande diskussion kring ämnet med. Men där menar jag att där har vi ett sånt där typiskt exempel på hur långt får religionens övertygelser färga den sekulära borgerliga statens lagstiftning. För att jag menar att det är omöjligt att komma fram till någon annan kristen slutsats än att abort som fenomen är en konsekvens av en fragmenterad och fallen värld. Alltså vi skulle inte ha, jag tror inte vi kommer att ha abort i himlen, om vi säger så. Men samtidigt då, ska den kristna övertygelsen, hur långt ska jag som kristen politiker då kunna driva den när den inskränker en individs frihet över sin kropp? Det är samma fråga som dyker upp i frågan om droger och alkohol. Alltså i vilken utsträckning ska det som jag är övertygad om på grund av olika anledningar få påverka hur mycket inskränker en annan individs fri- och rättigheter. Och den balansgången är hela tiden jättesvår. Men där menar jag att i den sekulära borgerliga statens lagstiftning så måste vi ha den vuxna individens
integritet, frihet och rättigheter i fokus. För att jag menar att det är ett större moraliskt fel att inskränka kvinnans rätt över sin egen kropp än att inskränka ett ofött barns rättigheter till liv. Men jag inser att den ställningspunkten inte är helt oproblematisk. Men om man skulle vända på det då och se det som att istället för att kyrkans värderingar färgar samhället så färgar ju faktiskt det cirkulära samhällsvärderingar den moral som finns bland människorna. Är inte det fel åt andra hållet? Jag tänker att det du är inne på lite, att nu är det den cirkulära statens moral som vi i Sverige, svenska folket, har att förhålla oss till. Tänker du att det finns en svensk moral? Eller hur? Det är ju uppenbarligen så, eftersom man till exempel från staten säger att den får använda våld men inte medborgarna. Den säger att man får göra abort. Det tycker uppenbarligen inte alla medborgare. Ser du något problem i det? Eller måste det finnas en som sätter moralen och att det bästa är att det är staten? Dels min bild av staten är den samlade summan av de individer som bor i en samhällsgemenskap. Så att jag menar att statens moral, precis som vetenskapen, är ju någonting som förändras hela tiden. Det som vi tar som vetenskapliga sanningar och det vi tar som statsvetenskapliga direktiv idag kan vara förändrat redan 1 januari 2015. Förhoppningsvis är det en hel del som kommer att förändras 1 januari 2015. Men det är en balansgång hela tiden. Vilkas intressen som står mot varandra och vem som ska gynnas i olika situationer. Och generellt så brukar jag säga att det är den svaga parten som ska gynnas. Men då hamnar jag ju i en logisk loop där just. För risken är att man hamnar, och det här är också från 60-talets sexualdebatt, att man hamnar i statistisk moral. Alltså på 50-talet kom en rapport som heter Kinsey-rapporten. Och det var en zoolog från Amerika som hade kartlagt alla mäns, eller jättemånga mäns, sexuella vanor. Och där visade det sig att många fler hade sex med andra män och med djur och liksom så här, än vad man hade trott. Och var otrogna och hade sex i en äktenskap. Så här. Och då säger man, titta här, vi lever redan så här. Si och så här många procent lever så här. Därför kan man inte säga att det är moraliskt fel. Och att det som är statistiskt vanligt blir moraliskt normalt. Och det är det jag menar, det är ju en risk med om man ser samhället, alltså samhällets moral är alla personer i samhället, summan av deras moral. Och liksom om 1 januari 2015 alla skulle bli någon slags gangbangers så är det okej, eller förstår du? Utan jag tänker ändå att det måste finnas någon slags... Ja, vi har inte tid med det här. Norm. Det får nästan bli slutord dessvärre, för att vi måste gå till våra basgrupper nu. Men stort tack för att ni kom. Ja, tack så mycket att ni kom. Ja, Lasse, du är lärare här i religionssociologi. Och idag har vi pratat lite grann kring hur olika religiösa morala uppsättningar kan påverka den borgarsekulära statens lagstiftning. Vad tar du med dig efter dagens... Alltså det har ju varit väldigt många frågor som har varit uppe på tapeten på ett väldigt svepande sätt. Så att jag täckt in väldigt många områden och därför är det väldigt svårt att kommentera det, eftersom det är för stora komplexa sammanhang. Jag håller ju med om att staten bör vara sekulär, men som du mycket väl var inne på också. Men däremot så tycker jag det är en intressant fråga hur man jobbar med... Det tycker jag är ett bestående intryck, alltså hur man jobbar med moralbildningen i samhället här. Det är en fråga som hängde kvar och som var oförlöst i sammanhanget. Hur är det den sekulära, har de sekulära monopol på moralen? Eller har kyrkan och kristna människor någon möjlighet att göra inspel här? Och hur ska det gå till i så fall? Är det via... Att liksom vara, att leva på ett annorlunda sätt som många menar är liksom den enda framkomliga vägen, att vara församlingar, att vara alternativa gemenskaper, eller är det att gå in i politiken
och försöka påverka på det sättet. Alltså under många år så har man ju försökt att jobba också politiskt. Och då ser man det då som en kompromiss, och det kommer ju in som en fråga här, ska vi jobba inom politiken? Ja, okej, då ser vi automatiskt ja till en struktur som i sin tur innehåller icke-kristna inslag som våld etc. Men då kommer ju frågan, ja, och då ser man det kinkiga i det här. När det här med kristen tro och makt, våld och så vidare, hur går det ihop? Jag tycker detta är väldigt, väldigt svårt. Jag menar väl ändå att kristna måste kunna vara med i det offentliga samhället och samtalet och driva frågor i den offentliga debatten som en form av opinionsbildning. Det tycker jag. Det är väl den här frågan. Ska de sekulära ha monopol på moralbildningen? Det tycker jag är den stora frågan. Och den frågan tar vi med oss. Vi hoppas du kommer och besöker oss när Mats Elander kommer nu 8 maj och Roland Utbult den 22 maj. Då tänker jag mig att de här frågorna kommer att komma upp igen, just eftersom Kristna Värdepartiet vill ha lite grann som profil att just med sin religiösa övertygelse påverka den sekulära staten. Så vi ser fram emot att träffa dig då, Lasse. Det är bra, tack. Tack så mycket för din medverkan. Hej.